Google hade ett stort event igår, Pixel-event, där man bland annat lanserade nya telefoner, nya tablets, nya home assistants, nya allting. Men två saker stack ut för mig, jag tänkte berätta kort och långt om dem. Kort. Deras nya Pixel Buds, som är lurar som lovar realtidsöversättning. Det har ju funnits massor med Kickstarter-projekt på det där området, det har funnits massor med demos. Och många olika lösningar på att försöka få till stånd en riktig bobbelfisk, alltså en direkt översättning mellan olika språk via en hörlur. Nu har Google i och för sig också bara demat, men man lovar leverans inom 5-6 veckor. Och det var en schysst demo. Det var Isabel, en av de svensktalande medarbetarna som har varit med och utvecklat Pixel Buds, som var med framme på scenen. Och hon pratade svenska, presentatören pratade engelska och det funkade bra. Till och med sådana här språkligt svåra ord som när man på svenska säger att någonting är coolt. Det funkade. Det ser jäkligt bra ut. Bra jobbat där Google. Det ska bli spännande att se om ni lyckas leverera hela vägen fram. Jag har såklart beställt. Det andra som jag kanske tyckte var ännu roligare, men som föll i skymundan lite grann, men som jag tror kan bli en spännande diskussion, det är en produkt de kallade för Clip. Och det har vi nog hört för. Det är helt enkelt en liten kamera som du kan klippa på dig eller som du kan ställa. Det här lilla klippet på baksidan, det fungerar också som ett slags bordställ kan man säga. Och den här kameran, den jobbar med artificiell intelligens eller åtminstone en maskinlärning och försöker analysera omgivningen runt omkring sig. När den ser ett ansikte som den känner igen så sätter den igång och spelar in. Tar bilder och videoklipp, kan se ihop det här till GIFar, till små filmmoment och sådär. Och avsikten är naturligtvis att vi ska fånga de där ögonblicken som vi annars tappar. Ni vet, första tanden, första steget, första gången sonen eller dottern säger pappa. Ja, ni vet så här, de ögonblicken. Och det där är inget nytt koncept. Många av er kommer säkert ihåg Martin Källström och Oscar och gänget som drev det som först hette Memoto men som sen blev Narrative. Alltså det här lilla bärbara kameran, den hette till och med Clip. Den slutliga varianten hette väl Clip 2 tror jag. Och det gick ju som det gick för dem och det där är sorgligt. De har korsat, nu försöker ett litet team, tekniska chefen Björn Wessén tror jag heter i spetsen, driva det där vidare lite grann. Men det känns de har det tufft. Och det var ju naturligtvis så här att idén om att bära deras kamera, den satte du ju på dig och så tog den en bild var 30:e sekund. Liksom. Oavsett vad som hände runt omkring så dokumenterade den omgivningen. Och det var nog inte en perfekt market fit, alltså åtminstone inte då. Jag tror man underskattade integritetsaspekten och det som slutligen fällde dem, det var väl rena produktionsproblem egentligen och så. Men alldeles oavsett, det är någonting spännande med den här tanken på en mindless camera. Och har ni sett Black Mirror så vet ni ju de här kontaktlinserna som spelar in. Vi behöver inte egentligen diskutera baksidan med det här så mycket, för den är väl dokumenterad. Det tror jag vi känner i magen allihopa, att det finns något otäckt i att dokumentera sin omgivning hela tiden. Men vad jag tror vi kan vara mer bekänta av att göra ändå, det är att åtminstone som ett tankeexperiment vända det här till någonting positivt. Och när Narrative Clip 2 var som mest aktivt och jag sprang omkring med den där, så använde jag den under en period i workshops med lärare. Och om du tänker dig en lärare, ett helt klassrum med lärare egentligen, och jag tvingar dem att hitta positiva möjligheter med att bära den här kameran. De kom fram med fantastiska saker. Alltså när de var tvungna att lägga liksom oro och integritet åt sidan och bara leta positiva möjligheter, så hände det spännande saker. Till exempel att man med hjälp av den här kameran på sig då kunde analysera sitt eget beteende i klassrummet i efterhand. Alltså vem ägnar, du vet, med ansiktsigenkänning påkopplat, ägnar jag vissa elever mycket mer uppmärksamhet än vad jag gör åt andra. Man kan få fram statistik om man ägnar mer uppmärksamhet åt killarna än tjejerna i klassrummet. Om de extroverta får mer uppmärksamhet än de introverta. Man hade kunnat se när man liksom tappar någon som börjar titta bort och så. Och man tog det här hela vägen till att man applicerade en teknik som just då var väldigt het också, att man helt enkelt analyserar blodgenomströmningen i ansiktet och kan mäta av känsloläge på det viset. Och kopplar man då det här till att den spelar in ljud och läraren kan höra vad hen själv säger och var hon befinner sig i sitt berättande och sådär.
Och analyserar ansiktena hos eleverna och ser om de är uppmärksamma, var hon tappar dem, var det fortfarande finns frågeställningar kvar. Och sen i efterhand kan använda det materialet för att gå in och göra en fantastisk utbildning av det. Ja, men ni är med, va? Och det är det jag tror att... Alltså så, lägg nu den här dagen på och låtsas att du går omkring med en sån här kamera på dig hela tiden och fundera på positiva möjligheter. Vad skulle den här kunna göra för dig? Låt oss klura på det. Och så får vi se var Google tar vägen med sin pixelklipp och med sina pixelbuds och med sitt pixel everything. Men det kändes som en spännande presentation igår i alla fall. Och jäklar vad det händer saker på det här området nu. Det är